I den här uppgiften så ska jag bestämma derivatans nollställen. Så det jag gör är att jag deriverar funktionen, sätter derivatan lika med noll och räknar ut de olika x-värdena. Så f' av x är lika med 3x upphöjt till 2 minus 12. Så, där. Och så sätter jag f' av x är lika med noll. Och ersätter då och sätter in 0 här då som likhet. Så jag får 3x upphöjt till 2 minus 12 lika med 0. Och så sen adderar jag 12 på båda sidor. Så får jag att 3x upphöjt till 2 är lika med 12. Jag dividerar med 3 på båda sidor. Så får jag att x upphöjt till 2 är lika med. 4. Och sen tar jag kvadratroten ur på båda sidor. Så får jag att x är lika med plus eller minus kvadratroten ur 4 som är 2. Så jag får två stycken lösningar. Svar. Jag får den ena lösningen. x1 är lika med minus 2. Den andra lösningen den får jag till plus två. Sådär.